Omar Rudberg från Young Royal sitter här. Omar, vad heter karaktären du spelar nu igen? Simon. Och vi vill ju veta, så här, vilka är dina topp tre bästa skådespelartips till alla som vill gå samma resa som du? Jag kör spontana tips då. Första tipset, släpp all kontroll, förutom på ditt skådespeleri. Två, skit i hur du ser ut i kamera. Och tre, försök vara så naturlig som det bara går. Nice, men hur var det att vara naturlig i de här scenerna som man inte är van med? Ja, visst. Vissa scener var ju lite jobbiga liksom. Men så länge man har bra samarbete med sina kollegor så går ju det riktigt bra till slut liksom. Och vad ska vi säga till dem som kollar? Ni får inte glömma att följa P4 Göteborg här på TikTok. Så att, gå och gör det nu.